kronprinsessan Victoria. Grattis från Expressen till att börja med. Tack så mycket. Ja, och jag är här personligen för att gratulera och berätta lite kort. Hur har födelsedagen varit hittills? Vad hände på morgonen? Alltså det är ju... Fyllår är ju vad det är, det är ju fyllår. Men det är ju det här som fyller dagen. Det är att se så många här och att möta. Jaså, möta skönsången i morse, det var ingenting som betyder något. Jo, gemensamt, absolut. Men annars är vi inte så där pigg på fyllår direkt. Men det är liksom att få vara tillsammans med familj och få vara här, det är det som gör det. Det kunde vara som att vi tar förut nästa. Faktiskt ingen teckning, nej. En liten present. Ja. Daniel Prinsen sa tidigare att han sjöng för kronprinsessan i morse, ja. Och det sa han ju här även nu. Ja, men Daniel sa också, sjunger hellre än bra. Hellre än bra, håller kronprinsessan med om det? Ja. Nej. Hur ser resten av dagen ut? Resten av dagen är ju att vi går vidare ner till idrottsplatsen i Borgholm. Ja. För att vi ska dela ut i kurastipendiet. Ja, ni träffade Henrik här tidigare på förmiddagen, ja. Hur var det mötet? Det var jättetrevligt och det är alltid fint att träffa våra idrottspersonligheter. Det är en härlig kraft och styrka i dem och ja, bra företrädare för Sverige, så det är mer än gärna. Och istället fick jag lite ny lekkamrat, hörde jag spela sig. Jaha! Jaha! Skrivit om det. Ja. Henrik, lilla dotter. Ja, det gick jättebra. Jag kan väldigt väl informera.